Vi träder ut ur ett soprum, Anton. Det gör vi. Det är nämligen så här att vi är lite nyfikna på vad som händer här inne. Inte vad som händer här inne, men vad som händer med sakerna som finns här inne. Om du slänger matavfall hemma och du lägger det här inne, vad händer med det sen då? Så om du äter kanske en banan eller någonting, det här skalet då, vart tar det vägen? Hamnar det på en kompost eller bränsle, eller vad händer med det? Jag ska nämligen kasta ett äppleskrutt för inte för komisk effekt, för visuell riktigt. Effekt. Och så ska vi se då, vad händer med detta äpple till slut då? Vad händer med dens liksom livscykel? Ja, precis. Vad blir det av äppelskrutten? Lyssna riktigt noga nu så hör man det här pipljudet som de här lastbilarna har. Ja. Då vet man att han är på gång. Ej att förblanda ihop med hemglassbilen. Nej. Det är olika saker lastat i dem. Hemglassbilen börjar ju liksom livscykeln på maten. Ja. Det här pipet är slutet. Smart. Kan man göra bananbröd på den? Exakt. Och 70 bananer. Jag backar lite från öppningen på lastbilen. För det är en doft som sprider sig ut från luckan. Ja. Bra färg. Färgat också. Vad rödbetor. Senare försvinner. Det här är bra tv. Vart ska vi nu? Nu ska vi till Marieholm. Ja. Till vår förbehandlingsanläggning. Eller förbehandlingsanläggning ska jag säga. Och det är ju en bit ut härifrån. Så man såg min äppelskrutt far ner i påsen. Ja. Korrekt sätt, eller? Det var mycket korrekt. Det var mycket korrekt sätt. För att vi ville helst ha det i den bruna påsen. Vi vill inte ha plasten ju. Just det. Det kommer vi återkomma till varför. Så nu följer vi efter den bilen. Och så tar vi det därifrån då. Ja, exakt. Där fortsätter äpplets resa. Det som händer nu kan vi säga tittarna att vi vinkar till kontrollrummet att vi vill komma in. Här bak är det då den här lastbilen tömmer sina stora tankar då. Det luktar ju ganska mycket så att vi vill ju ha det stängt. Så det är därför så ska du inte stå upp i tonen. Där sitter en kaja, en kråka. Ser du det? Han sitter och väntar på ett byte tror jag. En liten god pommes frites kanske. Det ryker från den här komposthögarna om vi filmar åt andra hållet. Om du lägger på så här tv-linjer och sån spänningsmusik så skulle detta kunna vara dystopisk sån efter atombombens smäll. Jorden har gått under. Det bara ryker. Det är någonting som vi har lärt oss här är att folk slänger fel ganska mycket. Och vi kan väl säga det, jag vet inte om det behöver faktakollas efter bearbetningen, men det är någon lag som har inträtt. Innan var det inte lag på att källsortera. Nej. Det var bara att ni borde källsortera. Men nu är det lag. Så sorterar ni fel nu kommer farbror polis, kling och klang. Då har vi tillträde. Så min äppelskrutt jag slängde, den bilen, den kommer in här. Och så backar den till och så slänger ner allting här. Men detta som är här, det är bara från matavfalls... kärlen så att säga. Det här är från de bruna kärlen där vi bara ska ha matavfall. Är det hela Göteborgsregionen kommer hit? Hela Göteborgsregionen. Det finns ingen annan anläggning i regionen som hanterar matavfall. Så allt kommer hit. Så bor man i Göteborgsregionen och man kastar saker i den bruna kärlen så kommer det här? Det kan ju vara så att om du bor i Kungsbacka, vilket tillhör Göteborgsregionen, så kanske det tar en annan väg. Så att det är inte hela Göteborgsregionen, så det är lite sanning med modifikation. Men generellt sett? Men generellt sett, ja. Så har man tur och har precis kastat någonting när klippet släppt, så kanske man kan se sina egna apelsinskalar nere. Ja, ja. Det där är de, ser de. Ja, du ser hur mycket plast det är. Det marknadsförs ju den här gröna plasten vi kan se, det är ju ändå... Ja, den gröna plasten. ...ska vara komposterbar, men det är den processen som vi kommer se idag. Hinner inte bryta ner den typen av plast. Så om du köper en plastpåse som säger att den här är nedbrytbar och gjort på socker så spelar ingen roll, den hinner inte här. Nej. Så man ska hitta den här plasten överhuvudtaget. Ingen plast alls. För här såg vi förut innan vi började spela in att det hängde ner i julgran. Är den är okej eller? Nej, det är inget matavfall. Det är ett trädgårdsavfall. Det enda som ska ner i de här kärlen är matavfall. Inga blommor, Adam. Då kan jag säga att jag gjorde fel häromdagen. För jag tog den här man köper på mataffären, den var lilla krukan. Ja. Jag tog bort plastkrukan, la den i plast och så resten i matavfallet. Men om jag har en sån basilikakruka då?
med jord i, vart är jag av jorden? Det beror på vilken kommun du bor, men vissa kommuner så är det restavfallet och rekommenderas lägga dig i. Då är det alltså till förbränning, energiåtervinning. Alltså rent och bara vanligt brännbart? Ja, vanliga soppåsen. Vi bränner jord. Vi försöker komma bort från ordet brännbart för att det leder oss fel. För att frågar du någon så ja, men allt kan brinna, det är bara temperaturen som avgör. Men vi säger, försöker få det att hitta restavfall, det är liksom den nya benämningen. Det som blir över när du har sorterat bort det som kan sorteras och återvinnas helt enkelt. Jag har lite funderingar så här, ja. Om kameramannen kommer med. Det ligger ett liksom slängda tulpaner där. Vad är historien bakom det egentligen? Ja. Är det en date som har gått i kras? Är det ett frieri som gick åt helvete? Ja, det vet man inte. Där har du hur mycket chips som helst. Ja, vart man kan tänka sig att det är chipsen och blommorna kanske hänger ihop här. Ja, just det. Det var fredagskvällen. Flera kvällen som gick i kras igen. Man kan nästan stå och pussla ihop olika sopor här nästan. Ja, verkligen. Vilka hänger ihop? Vicks blå där. Det som ligger fel här är väl, det ligger en glasflaska där borta i hörnet. Mm. Superbock. Ja, verkligen. Det är ett nät med clementiner. Nätet, ja. Och det här är ju, det ska ju poängteras då, från och med i år faktiskt, 1 januari, så är det nya regler. Det kan vara bra för livsmedelsaktörer att känna till. Ja. Så är det förbjudet att slänga förpackat matavfall. För man kanske tror att det sker någon magisk process någonstans där förpackningen åtskiljs från matavfallet. Men så är det inte. Nej, just det. För man tänker matbutiken måste ju tänka på så här. Det är inte bara privatpersoner. Nej, exakt. Typ en matvarubutik som slänger, ja, de har ruttnat lite. Säg att du har en hel pall crème fraîche som har passerat bäst före datum. Du får inte sälja den. Vad ska du göra? Ja, i princip då så ska någon stå och tömma ut innehållet. Det ser inte mycket ut för världen här, men vi kan ju ändå göra bra grejer av det om vi får det hit utan för mycket föroreningar. Då blir det ju någonting värdefullt i slutändan. Det är cliffhangen idag. Ja, det är cliffhangen. Nej, men det luktar inte äckligt, det luktar bara mycket. Jobbar för Anton, han har ju en sån ulljacka. Alltså den så här, det vet du, suger åt sig enormt mycket doft hans jacka. Han kommer lukta illa sen. Nu ska vi in och titta var den här kranen släpper ner det här gojset då. Här är det hänt, spilts ut någonting. Är du rädd eller? Jag kan skvätta lite, ja. Jag flyr. Det luktar. De är, aha, de två är såna här... Det är fan äckligt. Kom det ett stänk eller? Nej, bara vindar. Kameramannen är som, du vet, kaptenen på den där spanska färjan. Han flyr bara. Just det. Ja, Concordia. En av killarna som jobbar berättade att anledningen till att det är vitt runt om här är för Göteborgs kex slår ner och då började de kasta massa mjöl. Så att de bara dumpar massa mjöl. Det är därför hela stället är vitt. Men vad händer här då? Ja, nu har vi ju hamnat i mixen då. Så att då har vi ju, man kan ana att det är skruvar, två stora skruvar som jobbar mot varandra. Och tanken är ju att finfördela det. Inte... till supersmå bitar, men till lite mindre bitar. Om vi bryter sönder den i för små delar så kommer den följa med sen i nästa steg. Och sen kommer den till slutsteget, där vill vi verkligen inte ha plast. Vi fyller också på med en massa vatten här då, för att det ska bli den här härliga röran. Men det var ju inte rent vatten. Nej, det här var nog lite återcirkulerat, men vi tar det från Göta älv, så att det behöver ju inte vara liksom dricksvattenkvalitet på det här. Så då ligger det här ett tag och göttar sig, blandas. Och sen när det liksom bedöms, man ser ju med kameran att ja, men nu har vi nog mixrat färdigt. Öppnar man en lucka och den luckan öppnas så att vi kommer in i den här skruven. Då pressar man upp matavfallet och då får man inte lasta på för mycket, för den här skruven orkar inte hur mycket som helst. Och den är ju känslig också, för att det kan också vara så att vi har de här plasterna som kommer in, så kan de köra fast. Får vi in metallbitar så kan ju det faja hela skruven, vilket händer. Och här har man en klocka på väggen ifall man ska stå och undra vad klockan är, så det är bra att sitta en klocka där. Det är inte så mycket inredning annars här inne. Här är sånt de har hittat i den här. Ja, hela soptunnan. Det är en sån dammsugare, soptunna. Men den är nog en olyckshändelse eller? Det där är sannolikt en olyckshändelse. När man tippar i så kan det ibland följa med. Och då kan man ju alltid meddela, så kanske man plockar bort det innan. Men den här ser ut att ha kommit med så pass långt. För där är en spade. Ja. Spadar ska inte ner. Inga spadar i matavfallet. Nu kommer klon bakom där, skynda dig. Det här kan bli en saftig igen, för nu är det mycket vatten på gång och det är tomt. Ja, det är bra. Det är olika dofter i olika liksom, nivåer här inne. Vi är fortfarande i samma rum, men det luktar olika vart, om jag är på marknivå eller inte.
Innanför de här... Jag står i gegga. ...har vi som en vitlökspress helt enkelt. Där vi har en rund behållare med massa hål i. Och sen har vi en skruv återigen som trycker gröten som vi har gjort där borta då, i mixen. Ja. Det som går igenom hålen blir ju den ädla råvaran som vi vill ha, det vi kallar slurry. Så att det som kommer ut här, det som pressas ut är sånt som inte funkar. Det är funkar. Det som är bra, exakt. Sen bara pressar och pressar. Det kan pressar komma. Och pressar. Jag såg en morot åka ut på det. Så det är ju inte bara plasten som fastnar, utan okokt potatis. Ja, morot igen. En potatis som skulle ätits upp. Morot, ja, mycket morot, ja. Men moroten ska väl inte, ska den åka ut här egentligen? Den skulle ju kunna tas om hand som matavfall, men i och med att mixrarna inte finfördelade så kommer inte den kunna skäras sönder heller. Men den moroten där, jag såg en hel batch morotskal åka förbi. Alltså någon har hyvlat. Det ska ju kastas här. Och ändå går det inte användas. Ja. Vi har utmaningar med våran anläggning. Den är lite utdaterad kan man säga. Det som fastnar i den här vitlökspressen är mer än vad som kanske är rimligt. Hade vi haft en liten... modernare anläggning så hade vi inte fastnat lika mycket. Av det som kommer in då i den bunken där så får vi ut ibland upp mot 50%. Men någonstans mellan nära 40% kommer ut på andra sidan då. Som vi inte kan använda. Vad händer med detta då? Ja, det här går ju ut och sen lastar vi det på containrar och så kör vi det till Sävenäs där vi har avfallskraftvärmeverket där vi eldar upp det. Energiåtervinnare, så att det kommer ju bli el och värme utav det här avfallet då. Ja, det blir inte elda för kråkorna. Det är inte elda för kråkorna här inte. Det är lite restprodukter på marken här som vi trampar. Det skvätter ut här ibland. Ja. Det kan få, om den vitlökspressen får tag i en gammal apelsin till exempel, ja, så kan det bli sån där sprut. Tråkiga är ju för Anton Käng. Han har ju kängor, du vet, grovt mönster under. Du vet, det sitter ju enormt under hans skor. Ja, väldigt grovt mönster, ja. Det sitter ju enormt mycket under dina skor. Om ni ser att Anton börjar liksom gå lite ojämnt så är det för att han har så mycket sån gegga. Det kan ha fastnat en brattvurst mellan liksom gängorna där. Ja. Det var ju där uppe vi stod då förut. Ja. Så tittarna kan orientera sig. Jag kan lägga bild i bild samtidigt så tittarna ser. Det är ju väldigt poängterade också att vi pratade förut att det är ju restauranger och verksamheter och företag som också lämnar här. Så att alla behöver dra till strå, det är inte bara vi hemma. Det känns ofta som man lägger all skuld på folk som kastar. Man hör ingenting om själva restauranger, matbutiker, den biten. Men det är de vi ser och de möter vi och där ser man ju också väldigt tydligt. Och då kan man ju också skicka en avvikelse. Då har man för mycket plast eller felsorterat så. Nej, vi vill inte ta den här tunnan och så får ni böter liksom. Men ni gör sådana stickprov då? Nej, det ser ju chauffören, han är någon tunn. Så tar de kort, skickar och sen blir det då åtgärder. Just det går inte att lura systemet. Now give me the beat. Nu är vi på det där det var så halt uppe på golvet. Detta är på andra sidan då. Detta som ska eldas. Så här är sånt där. Det här hämtas av bara en lastbil. Ja, det står där borta har du en hjullastare. För jag tror att många, nu gissar jag, men jag tror många tänker om man kastar typ potatis och sånt att det hamnar på en kompost. Jag skulle säga att det är 70-80% säger att vi komposterar. Ja. Och resten säger att vi eldar upp det, alltså energiåtervinner. Så det är väldigt få som vet. Det är väldigt få som vet vad vi gör med matavfallet idag. Men Sveriges sophantering, hur lägger den sig internationellt? Är den bra eller ligger vi efter? Vi är ganska bra, det får man nog säga. Men vi är också sjukt bra på att producera avfall. Så även om vi städar snyggt efter oss så använder vi en stor mängd resurser. Det finns en rapport som handlar om hur mycket resurser vi puttar in i ekonomin varje år. Och den siffran var 25 ton för en genomsnittssvensk. 25 ton naturresurser då, som vi använder. Det är berg och trä och olja och så vidare. Och då är vi topp 5 i världen när jag använder resurser. I samma rapport så kan man också läsa att ja, men hur cirkulärt tror vi att vi är. Vad skulle ni säga? 80%. 80% av det som vi i samhället konsumerar cirkulerar. Alltså återvinns eller återanvänds. 50. Ja. 20. Tittar vi på totalen så är vi nere under 4%. Ja. Så 4%? Är alltså mindre än 4% cirkulära. Ändå tycker vi att vi är duktiga. Nu tror jag att han är väldigt sugen på att tömma här. Så ska han få det. Så vi flyttar innan det blir fullt i... Men då kan vi filma det så får du bra content. Åh jävlar. Fan.
Hans backkamera låter som en jävla skata. Är det för att skrämma bort mössen eller någonting? Det är inte det här vanliga pipet utan det är... Men det där tror jag nog är det slutet, jag bara gissar jag, men det är slutet på den här själva näringskedjan här inne. Åh jävlar. Vi kan ju säga så här till tittarna då, att om man är intresserad av att se vart den här går och se när den bränns och så vidare, så kan ni ju tumma upp det här klippet, för i så fall så kan vi göra ett extra klipp där. Visst är det. Ska vi gå vidare? När vi är där ute så kan du väl förklara de här stora högarna som ligger ja. Borta? Vi ser att det ryker lite och vi har personal på plats där. Hon i mitten där är vår komposteringsexpert. Aha. Och nu låter det förvirrande att vi ska få ta kompost igen, för det gjorde vi inte matavfallet. Men som sagt, allt matavfall var på insidan. Ja. Det som vi ser på utsidan här har ingenting med matavfall att göra alls. Var kommer det ifrån då? Det är trädgårdsavfall då. Från parker, från återvinningsstationer. Återvinningsstationer, ja, precis. Uh-huh. Jord typ från basilikakrukan? Nej. Inte? Ingen jord. Ingen här jord, jävla. Ja. Den här jorden är ju lite gissel. En blomma. Då? Blomman går bra här. Ja. Då är vi ju på andra sidan. Det som vi såg på rejektsidan var det som kom ut från vitlökspressen som vi inte vill ha. I de här tankarna nu så samlar vi upp det vi vill ha. Det här är produkter som det är liksom... Det vi får här innan vi sen ska ta det nästa steg. Men det här är vad vi vill göra av matavfallet. Och vad är det för? Och det var slurrin då. Slurry. Okay, slurry. Så det är en gegga av all matavfall blandat med vatten? En gröt, jag tänker. Det är en gröt? Ja. Och vad gör vi med den här gröten? Den kör vi då iväg sen med stora tankbilar. Vi kommer lägga den sen då hos våra mottagare. Då är det inte vi längre som ansvarig, utan då är det ju andra som tar hand om det. Men det är stora sådana här cisterner. Ja. Och sen så får det ligga där i en viss period och då käka bakterier på det här under syrefria förhållanden. Och då bildar vi en gas som vi kan samla upp och använda. När bakterierna har festat färdigt så får vi också möjligheten att ta vara på näring i flytande form. Vi stod och diskuterade igår om Antons, han har ätit ett äpple och slängde det i. Kan Antons bakterieflora i munnen ha förstört alla slurrorna? Nej, hans bakterieflora tillför ju bakterier som vi vill ha. Liksom, så att det hjälper honom. Det är snarare en hjälp i processen. Ja, okej, okay, men bra. Ja. Då vet vi det. Nu tar vi lugnt. Nu går vi in i det där oväsendet igen då. Gick de in här eller vad tog de vägen? Vad tog de vägen? Anton har stuckit. Jag ser i och för sig Peters mygga stå. Han står någonstans och pratar så jag får liksom gå efter den. Jag har den som en sån sökare. Jag hör röster. Ja. Många som blandar ihop snus med tepåse till exempel. Tepåse går ju bra som matavfall för det innehåller ju de här löven och, som kommer från teplantagerna. Men snusen däremot, den innehåller faktiskt gifter. Det är därför de som snusar ibland kan ha upplevt att de har bra munhygien. Det dödar ju lite bakterier. Det gör det ju här också. Får vi in snusen här så dödar vi de bakterierna som ska hjälpa oss i slutändan. Så snus ska absolut inte, det är i restavfall? Det är i restavfall. Jag har gjort, det har jag misstaget har jag gjort. Jag slängde den fel. I den samfällighet där jag bor så var det en boende som kom med sitt matavfall i god tro i en sån här grön plastpåse då, som står komposterbar och köper då för att använda i det här syftet. Och det är helt dumt för att de här bruna påsarna, de är ju gratis dessutom. Så att det finns ju ingen anledning att gå och köpa plastpåsar till att börja med. Och här är ju då kanske tionde felet jag gör. Jag använder de gröna påsarna hemma idag. I min goda tro då, för det står bio på dem, att de ska brytas ner då. Så detta är det vi hela anledningen går ut på ja, nästa? Ja, det här är grand final så att säga. Ja. Det är det här vi vill ha. Där kommer det. Där. Så där är sörjarna, ska vi inte slösa för mycket. Men det luktar ingenting nu. Känner du något av det? Satt sig i dina kläder. Ja, du är så nej, det är luktfritt vet du. Oj. Jag tror inte att den är luktfritt. Jag tror att det snarare hänger ihop med att våra näsor är ju smarta på det sättet. Att är det en lukt som inte är jätteproblematisk så vänjer vi oss med den ganska snabbt. Det är egentligen slutet på den här anläggningen va? Ja, och det ser ju inte mycket ut för världen. Men det här är guld. Värdefullt. Det är guld. Ja, guld kanske inte, men det är platina. Nej, det är det inte heller. Men det är värdefullt. Hela världen. Ja. För vi ska vidare. Det måste ju behandlas på något sätt. Och det gör vi inte här i Göteborg. Det gör vi inte i Göteborg.
Man hade kunnat göra det på samma ställe, men det är också lite för att det som vi får ut därifrån kan användas då utav bönder. Och i Göteborgsregionen så har vi få bönder som har behov av det. Ska vi upp till kontrollrummet och kolla lite? Tycker jag. Där man liksom styr hela apparaten. Jag förstår varför den skoregeln finns. Ja, det är skofritt. Ja, då har vi en stor övervakningsstation. Ja, här är övervakningscentralen. Här har man koll på alla så att det inte händer någonting. Ser man också att det är tomt och de ska fylla på och så vidare. Ja. Det är det som pågår nu då, så nu ser vi ett lyft på gång. Hur många sådana skoper skyfflar man i på en dag? Vi brukar prata om 200 ton in, va? Som mest. Ja, då är det 100. Då är det ungefär 100 i runda slängar. Jag börjar läsa det här systemet då. Ja. Här ser vi ju utlastningen där, ja, där vi stod bakom vid de tankarna där. Då ser vi att det börjar fyllas på det. Så en är 69%, en är 72% och en är 15%. Och då är det ju en av dem som snart ska tömmas då. Ja, det vi kommer göra är att vi kommer vänta in en sån här tills den är full då. Mm. Så ska vi följa med en sån ner till Falkenberg. Vi har ungefär en halvtimme kvar till Falkenberg. Vi har nu sett den här slurryn tankas på lastbilen. Den är på väg nu till Falkenberg för att omvandlas på något sätt. Förädlas. På något sätt, jag vet inte. Det är det Peter ska visa oss. Så att vi ska dit och så ser vi då vad slutprodukten blir. Jag har lärt mig lite idag faktiskt, ska jag säga. Jag har lärt mig jättemycket. Att det är extremt svårt att sortera rätt. För jag tänkte det här med de här krukorna. Du vet, jorden. Mm. Det åker komposten bara. Ja. Men det får man inte. Nej, men då har vi alla lärt oss någonting. Jag har blivit lurad av liksom kapitalismens vingar. Det är ju de här, jag köper de här gröna biopåsarna till mitt matavfall. Och jag tror att ja, men den är nedbrytbar, men det är inte det. Den är nedbrytbar, sa han, men den är inte tillräckligt snabbt nedbrytbar. Den fastnar ju i den här, den bränns ändå. Den kommer inte bryta ner. När man besöker sådana ställen upptäcker man ju vilket maskineri det är bakom alltihopa. Man är liksom skyddad från liksom verkligheten. Dalen skyddad av dem. Så har vi ett samarbete med NordVPN idag, Anton. NordVPN är ju, som många redan vet, en VPN-tjänst. En VPN-tunnel helt enkelt. Och vad är det då? Ett säkerhetsnät. För all information som kommer till och från din liksom mobiltelefon, surfplatta eller dator. På nätet. Online, ja. Är ju ganska så öppet för folk att liksom hämta och ta. Du kanske inte vill heller bli spårad av vad som händer. Du kan känna, nej men det är min integritet. Sen har ju NordVPN andra massa tjänster. De har ju det här threat protection. Den skannar liksom skadliga länkar så att du inte klickar på dem. Skadliga annonser och så vidare. Så att du inte klickar på saker och får virus. Sen har vi också den klassiska funktionen. Som är till exempel om du har varit i Tyskland. Kanske du har besökt Bremen. Börja titta på en serie som du tyckte var fantastisk. Kommer hem till Sverige, såg inte sista avsnittet. Tänker, åh nej, det är inte tillgängligt här i Sverige. Ta mig tillbaka till Bremen, tänker man då. Då kan du antingen åka ner, men det är dyrt och liksom jobbigt för att se ett avsnitt. Bättre ladda ner NordVPN, vet du, installera. Då är det bara att liksom lägga dig i Bremen. Eller Tyskland, det går bra det också. Då tror liksom alla med Netflix och Disney Plus och allt där. Tror bara, nu är han i Bremen igen. Han är tillbaka. Han är tillbaka. Ja, där han är hemma kanske. Det vet jag inte. Nej. Då, att, då är avsnittet då tillgängligt igen. Ja, vad trevligt. Mm. Så att du kan liksom utforska andra länders streaming innehåll bland annat. Du kan sätta det var du vill. Ja, och då kan du använda även NordVPN ett konto på 6 olika enheter antal. NordVPN är ju också bevisat vara den snabbaste av alla VPN:er. Vill man liksom vara säker på nätet att de, så kan man följa länken i beskrivningen som är nordvpn.com/matkoma. Så har vi en ordentlig rabattkod där. Nu är vi snart framme här vid slurrins öde. Så är det, vi åker förbi Ringhals. Ja, det är inte dit vi ska sen. Nej, men Ringhals avfall ska inte ner i slurren, va? Nej, det hoppas jag inte. Vi har tagit oss ner till Falkenbergs biogas. Ja. Och vi står här med, är du driftchef? Driftchef, ja. Bilen som står där bakom där. Det är den som vi har följt efter hela vägen. Ja. Så den har liksom våran slurry. Ska vi gå in och kika då? Yes. Hur mycket slurry kan du ta på en dag? Ungefär 300-400 ton tar vi in per dag. Så årsvolymen som vi hanterar här nere i Falkenberg ligger på cirka 85 000 ton. 85 000 ton in, och då innebär det ju också att det är 85 000 ton ut. Ungefär i slurrig mängd så hade vi 35 ton. 35 igen. Ungefär, ja. 33-35. Doften börjar, ny doft nu. Ja, nu går ju bilen in här och ska lossa i mottagningstanken. Hur lång tid tar det att tömma sån här? Han lossar denna på 3-4 minuter. Här är slurrig bassängen, Anton. Är det? Ja.
Åh jävlar, vilken doft det kom. Jag brukar säga det luktar pengar. Känner du doften av den? Ja, det luktar inte parfym. Det luktar illa. Det var inte kul än. Fy fan vad äckligt. Det blir värre. Den växer upp. Ta små andetag. Här kanske min äppelskutt ligger. Ja. Här är ju våran Renova-slurry. Det är ju din förtjänst. Så gör jag som den förra bilen och bara pumpar i. Det är inte svårare så. Hittills är det ganska lätt. Jag hörde från bossen att det här sätter sig i kläderna. Antons Ulle rockar i farosågen. Och hans läderskor. Det sätter sig enormt, sa han. Den tanken vi har där inne, 700 kubik, första anhalten, sen pumpar vi till den tanken som är där. Och den är 1200 kubik. Varför? Och det är en lagringstank kan man säga för helger och ja, för redundans i anläggningen, så vi har material. Så det händer inget speciellt med det där? Det händer ingenting där. Sen pumpas det batchvis in i reaktorn. Och reaktorn är ju den stora som vi har där, den är på 7000 kubik. Men du säger reaktor, vad innebär det? Man tänker ju på en kärnreaktor. Det är ju en biogasreaktor då. En biogasreaktor. Ja. Hur länge är den i den reaktorn? 27 dygn. 27 dygn? Ah, okay. 27-28 dygn är uppehållstiden ungefär. Och när processen har gått ner där så pumpar man över biogödseln, som den heter nu då, till tanken som vi har där. Där är biogödseln? Där är biogödseln. Så det är det han tankar nu? Det är han tankar där nu. Ja. Och det går ut till? Till lantbruket. Av det som kommer in, den slurren där, hur mycket blir? 1:1. Så själva gasen sen? Metanen man tar, den är ju alltså, den är så obetydlig i hela processen. Så den kommer ut och över. Precis. För det som händer med matavfall, om jag har förstått det rätt, är att det i princip kan köra liksom stadsbussar. Absolut. Och ja. Här i Falkenberg så trycker vi ju rätt ut på nätet, lågtrycksnätet, rätt in till Falkenberg. Vi har tankstationen ut med E6an, så gaskvaliteten är uppgraderad gas, så den är färdig liksom för tanken. Den är färdig? Färdig, absolut. Och vad var det du sa, någon rolig siffra, att en sån påse avfall? Ja, men en på 2 kilo brukar man höfta att den räcker till 5 kilometer ungefär. Ja, det är kanske möjligt. Bränslemässigt. Så kommer en halv mil på en sån full sån. Ja. Och näringsmässigt så kan du odla havre som räcker till 11 portioner havregrynsgröt. Ja. Är det någonting som man ska tänka på typ som konsument? Viktigt är ju när man sorterar, när man lägger i påsen, att man använder sunda förnuftet och biologiskt nedbryt på att det stoppar man i då. Och vi producerar i Falkenberg om man motsvarar det, ungefär 4,4 miljoner liter bensin i gasform då. Det som vi hade där var ju cisternen, eller vad sa vi? Nej. Ja, det är ju jag kallar det cistern. Reaktor. Reaktor, ja. Ja, precis. Och där fick vi, det är ju bakterier som jobbar där inne åt oss. När de gör det så bildar de ju metangasen, och det är metangasen som vi sen kallar för biogas. Biogas, ja. Men då sa vi att vi fick 66% metan i den. Ja. Och sen går det ju rörsystemet under så här bort, ja. Vi ser här, in mot uppgraderingsanläggningen där vi förädlar gasen då. Så när vi skickar ut den på nätet så är det 99,8%. Vi stopp där, så processen bara rullar ju, då bränner vi iväg gasen i facklan. För liksom processen bara går hela tiden. Så du kan inte stoppa den? Nej, alltså det går 365 dagar om året. Så om det blir stopp någonstans så står det och brinner där. Då startar man upp den då. Men detta går direkt ut i tankstationen? Den går rätt ut till lågtrycksnätet kan man säga, in till Falkenberg då. Och lågtrycksnätet det klingar ju in i tankstationen, i industrin, i mottagare överlag, som har fastighetsanläggningar och sånt. Vi tackar expertutlåtanden här från båda. Utan er hade vi inte fattat någonting. Tusen tack. Tack för det. Tack. Det här var äppelskruttens resa. Just det. Och det här äppelskruttet som du slängde, Anton. Mm. Bara just det enkla skruttet fick en buss att köra 30 meter. Det är fan sjukt ändå. Om Sverige skulle anordna OS så har vi OS-facklan här bakom oss. Du vet, han sa att det brann ju där hiskeligt. Just det. Det är bara arenorna som saknas i Falkenberg. Så är vi på gång sen. Så att vi tackar också NordVPN för samarbetet. Glöm inte länken, den finns här i beskrivningen. Mm. Glöm heller inte var ni lägger skruttet. Vi har ju lärt oss en hel del idag. Ja, och hoppas tittarna har lärt sig någonting också. Vad man kommer lära sig nästa vecka, det vet jag inte. Men att vi är tillbaka på fredag, det vet vi. Ja, det är inte säkert att de lär sig någonting. Då vet jag inte. Nej, det vet vi inte. Nej.
fy fan vad kul.